Hejsan. Idag är det dags för video nummer 2 i serien Art Journal för nybörjare. I förra videon visade jag hur man kan göra denna sidan med distress och lite stämplar och så. Använda saker som de flesta skrappare redan har hemma. I dagens video tänkte jag att vi skulle använda servetter. Det finns ju oändligt många trevliga servetter i alla former. Trevliga färger, sådana som inte har färg men som ändå är trevliga. Lite motiv. Lite för resor och så här. Och den jag tänkte använda idag är denna prickige. När man använder servetter så är det lämpligt att använda ett decoupagelim av något slag. Typ Mod Podge är väl också decoupagelim. Men jag tycker om denna här. Och decoupagelim är ju så som man sätter under. Och sen sätter man på sitt papper eller servett eller så. Och sen ett lager ovanpå. Så det ska vi använda. Annars använder vi nog det de flesta har fortfarande hemma. Böcker, gammalt bokpapper. Jag är ju lite sådär, har svårt att riva i gamla böcker. Men detta är tysk-svensk ordbok. Så den tycker jag det känns inte så farligt. Och denna är svensk-tysk ordbok. Lite större text, lite gulare sidor. Så jag tror nog jag använder den, för den känns som att den passar bra till. Mönsterpapper. Och jag har, precis som i förra videon, så håller jag mig till en färgskala som jag tycker passar bra ihop. Så det ska jag nog använda, annars finns det ju grönt fanns i. Men såna här bitar har väl alla. Man använder lite sådär. När man behöver. Sen textremsor. Här är en från Kaiserkrafts kollektion. PS I love you. Och här har de så. Står det på den sidan. Så den tänkte jag faktiskt använda. Många gånger kan vara själva ordet vad sidan heter. Kan vara trevligt att klippa ut. Liksom förra gången så använder vi ett vanligt kardstock. Annars brukar jag använda mixed media papper, för det är, tar emot spray och färg och sånt utan att bubbla på det viset som kardstock kan göra. Förra gången så använde vi distressor. Så det bubblar inte pappret så mycket. Och denna gången kommer liksom pappret att skyddas av decoupagelim och servetten och sen decoupagelim ovanpå. Så därför går det bra att använda vanligt kardstock. Och sen tänkte jag att jag kanske behöver lite ink. Black soot. Den försöker jag inte uttala ens. Precis som förra gången så kommer jag att sätta en liten ram runt min sida med maskeringstejp. Jag tycker det blir snyggt med vita kanter runt om, och man kan rita
Nu får vi ta lite av den. Återanvändning. Och så tar vi den lilla här nere. Så blir det väl bra. Får se så den ligger rakt. Ser jag någonting? Om vi börjar med servetten. En serviett består av tre lager. Allt som oftast. Jag har ibland lyckats få tag i servietter som bara består av två lager. Men man får liksom försöka så här. Det kan vara lite svårt innan man får tag i dem. För de är ju lite så här perforerade i ytterkanten. Men sådär någonting. Och då river man bort de två vita lagren. Och kvar har man då ett tunt. Och det man ska tänka på nu är att när man sätter lim och så här så blir det väldigt ömtåligt. Extra viktigt om man vill ha att den ska gå sönder. Men art journal är ju art journal, så det gör ju ingenting. Om det blir lite hål här och var, så behöver vi inte ha hela. Jag vill gärna ha lite så här. Lite ojämnt. Precis, så jag inte behöver. Där. Nu använder jag en sån här silikonpensel, för jag tycker det är bra till lätt att göra i ordning, och man sparar faktiskt rätt mycket både färg och lim och så här, för det sätter sig inte så mycket på penseln. Så tar jag lite så. Och det gör ingenting om jag tar utanför där servetten ska vara. För att det här torkar genomskinligt ju. Så. Då ska vi få på detta här. Det är ju så här att när man nu sätter ner den här så måste den bli rätt. För man kan inte flytta den när man har satt ner den. Så plattar jag till lite så här först. Försiktigt. Och blir det skrynklor så blir det också trevligt. Framförallt då när det är art journal. Nu är ju servetten tunn, så att det limet vi sätter ovanpå det kommer till att gå igenom. Och då är det dags för vårt serviett. Ta det här på tejpen. Det är lättare att ta bort den sen när den är lim ovanpå den. Så. Och sen torkar man. Eller sköljer av. Så. Viktiga med
chart journal är just det här att man torkar mellan lager. Och jag använder ju Rangers värmefön. Man kan använda en hårfön också. Det blir inte så varmt, men just på den här sidan så behövs det inte så mycket värme. Så torka är A och O. Så då är det torrt. Och sen tänkte jag att man kanske kunde ta lite stämplar, så det är lite svagt som en bakgrundsstämpel. Och jag har en med väldigt liten text som jag tycker är bra till sånt. Nu är det ju den här ytan lite hal, lite glatt eftersom jag har lim på. Så nu är det bäst med vattenfast. För denna torkar ju. En distressdyna skulle man kunna smeta ut nämligen. Man hade använt det som stämpel. Och så ser jag vänder den rätt. Ni ser den är väldigt liten texten. Det är bra till sådana här tillfällen. Jag behöver bara ha lite på kanten sådär. Precis som att det tittar fram lite. Så jag tycker jag räcker. Kanske lite till där. Ser det bara en aning som syns. Och eftersom servetten är svart så syns det inte att man har stämplat det på den. Så. Nu tänkte jag ta fram min bok. Och så tar vi en sida. Jag tänkte jag skulle sätta en fyrkant här någonting. Det ser 3,5 inch gånger 3,5. Jag skär den på min skärmaskin utanför kameran. Ska se vad här står. Korp, korrekt. Fiskare. Ja. Helt okej. Så vi tar den så. Nu tänkte jag att jag ville ha lite distress på den. Så jag tänkte vi tar lite den. Jag vill inte ha så mycket. Jag gör bara lite sådär. Så testar jag. Men det ser bra ut. Och sen tar vi lite svart. Och då tar jag ännu mer försiktigt här ute bara.
så var det min tuschpenna igen för att göra det som en skugga. Bara på ytterkanten. Och eftersom pappret är lite tunt så suger det åt sig tuschen, så man får vara lite försiktig. Så. Man kan ju sätta fast detta med dekopagelimmet också, men jag tar vanligt lim. Någonstans i mitten. Gamla kort är bra att använda till att pressa ut saker och ting med. Så. Sen tänkte jag faktiskt att jag skulle ha några hjärtan som hänger i ett tråd här. Vi ser om vi kan rita ett hjärta. Om man vill ha dem lika så kan man ju vika pappret. Alltså lika på var sida. Se någonting. Se om det blir tillräckligt stort. Ser väl bra ut. Och vill man inte att det ska vara exakt lika så kan man ju rita på frihand. Men denna gången tror jag nog jag vill ha ett sånt, så det är likadant på samma form runt om. Och detta var ju en mall. Se här, jag tror nog det blir snyggt om man får lite. Man kan göra så här då.
tror jag nog att jag vill ha lite stämplat på hjärtan också. Behöver inte vara särskilt mycket. Och jag använder fortfarande den lilla textstämpeln. Ser någonting. Som ni ser den ut nu utan stämpel på. Och så sätter vi lite så. Och så blir det så. Lite mer att det händer någonting. Nu har jag lite snöre. Och lite bomullstråd. Så jag tänkte att man kunde ju faktiskt sätta den så och så låta dem liksom komma uppifrån och ner så att de hänger. Nu gäller det bara vilken tråd jag eller snöre jag ska ta. Och antingen tar jag ett lite grövre som går väldigt bra ihop med sidan. Eller så går jag på ett lite tunnare. Så jag tycker om det här grova mot det fina, tunna servetten. Så vi tar nu det. Annars kan man ju använda broderitråd. Jag ska gå och se om jag har någon broderitråd. Och det hade jag ju naturligtvis. Nu ska jag bara hitta en bra färg. Den var väl rätt fin. Och den. Nu blir det ju riktigt svårt. Den får det bli. Limmar jag fast mina hjärtan först. Så jag inte håller på att vela med dem. Gör någonting
med att klippa av och sånt, så låter jag de snörena torka ordentligt. Men under tiden, jag har en penna från Project Life. Det är nog det enda jag äger som är med Project Life. Men den är lagom tipp. Så tänk om jag sätter en liten ram runt den här. Det är sånt här som man, hade jag tänkt på det innan så hade jag kunnat gjort det mycket enklare innan jag limmade fast hjärtarna. Men ibland ser man inte saker och ting förrän man nästan är färdig med sidan. Nu har jag ju dratt en linje. Jag kan också göra lite så här med en linje till. Som inte är så perfekt. Och så kan man göra lite sånt också. Så kan man sätta några prickar så där. Sen var det den här texten. I love you. Kan vi vara en. I love you. To the moon. And back. Ska vi se här. Man skulle kunna sätta texten här uppe också. I love you. To the moon. And back. Det blir också bra. Det är nu sådana här beslut. Vad tycker jag är snyggast? Hur känns det när jag tittar på den? Jag brukar vilja ha min text här nere. Men det var inte helt fel att ha den där uppe. To the moon and back. Jag tror nu vi gör så. Titta. Det är sånt som händer när man inte gör det försiktigt. Och hur ska man nu lösa det? Det var inte alls så jag hade planerat det. Och jag tror inte jag har en annan.
Men jag har ju de här. Den blir nog lite stort. Testa med den där. Och så en bit av det pappret. Vi ser här. Kan man väl ha där. Nu tar jag inte pennan den här gången. Och så kanske vi ska ha lite stämpel på den också. Se om det är kvar på den. Var det inte. För att få lite balans på det hela. Jag är klar med den här. Ska vi klippa av trådarna? Eller vi gör så att vi drar bort. Den kan jag klippa av lite. Jag drar bort den här tejpen först. Så får jag se vad jag gör med trådarna där uppe. Så fint det blir. Det är jätteroligt alltså. När man drar bort den här tejpen. För så ser man hur. Om det blev som man hade tänkt sig. Även om det nu är en sån här, som inte är så klistrig. Så drar jag väldigt försiktigt. Nu kan man ju göra så att de fortsätter liksom på baksidan. Och det blir nog bra att jag gör det. Tror jag. Eller i alla fall så de går ena upp till kanten. Jag låter det torka lite så tror jag nog att jag ska göra en ram runt hela sidan sen. Så, nu har jag klippt av den där. Och sen har jag då en linjal som jag använder till mina ramar. Jag sätter en sån bit ner ungefär. Se här, nu funkar inte den här pennan naturligtvis. Så. Och så gör jag ett hopp i snöret. Eller tråden. Så någonting.
om jag vill så kan jag skugga bakom hjärtarna. Nu får det vara bra. Och sen har jag ju mitt svarta fotoalbum. Det var sidan vi gjorde förra gången. Då vänder vi. Och sen kommer jag till att limma ner dig där. Jag planerar ju en liten serie av video för nybörjare på Art Journal. Så i nästa tror jag nog att vi ska introducera lite gesso. Så välkomna tillbaka. Hej då!